dit. Så hur vi gör det är att vi teleporterar oss till den Windcrestern där. Jag tror det i alla fall. Eller för mig att det är så. Så vi spammar lite. Så vi teleporterar till den Windcrestern där borta. Hit ska vi inte. Jag kan inte gå den här vägen. Okej. Okay. Ja, okej, okay, det är den ingången. Hur många har precis sa jag? Två, okej. Okay. Oj, jag måste byta item till den. Okej, okay, no party. Oh my god. Varför spolar jag fram så jävla mycket? Jag vet inte. Därför jag inte... Jag är van vid att inte spola fram. Jag måste verkligen flytta den knappen till någon annanstans. Men det här är ingen bonus, det är bara en play, så det är inte lika viktigt. Då kanske ni undrar vad vi gör i Minishwood. Vi ska faktiskt in här. Vi ska faktiskt gräva in här. Och det där är en fake rupee, så gå inte det. Vi ska inte hit heller. Vi ska upp. Det är bara typ Keystone sak. Som inte jag är speciellt så här. Och bryr inte speciellt mycket. Så vi ska faktiskt in i det här huset. Så ser ni boken här. Men vi kan inte göra någonting. Vi kan inte se. Wow. Vi kan, som minis kan vi inte se med det här vattnet heller. Men. Som ni ser så ser det ut så här. Om vi tar fram en Kenan Patsy då. Eller. Vad man gjorde, det var så här. Så ja. Så blir det en sån här. Och då kan vi faktiskt komma igenom och gå igenom det här stället. Spam. Så vi är på andra sidan in no time. Så jag ser, oj. Så. Vad man gjorde detta nu. Just det. Så där. Så det är bara att vi går tillbaka. Nu ska vi hit. Ska vi spamma, spamma, för det kommer komma fiender där och bara skit i dem bara. Wow! Jag trodde det gick bra skit i dem, men det gick det ju inte. Aha. Så, nej! Det där var för nära. Så där. Så ska vi ta den sista boken! Och sen är vi färdiga! Med denna dumma sidequest. Så, så länge jag spelar in. Jag ska komma typ klippa. Oh, jävlar du! Jag ska bara lämna in den masken, sen, boken, sen ska vi avsluta detta avsnittet, så. Eller jag kommer spela in fram till jag kommer till Temple of Droplets, så blir Temple of Droplets avsnittet lite kortare. Så vi ska faktiskt ge den här boken nu till den här tjejen, History of Mask. Så kommer det gubbe. Ah, han har ju så jävla bråttom. Han springer så jävla snabbt. Så, nu så ska vi... Men, oh my... Link! Så. Så, och sen... Jag med på. Ska vi in här? Så ska vi klättra upp här. För det är hit vi ska, och upp här. Så är vi framme. Vid Elder. Tänk att de bor i böcker. Så Temple of Droplets, så det som han kommer göra ännu är att... Open a secret passage!
Så nu är vi vid något konstigt ställe. Så. Så. Så vi ska ner och... Då kommer sånt här förbannat buss som inte jag gillar. De här döda man är ett slag sen nu. Då har två förut men nu är ett. Så. Nu ska vi... Skills. Det fanns en fairy där men... Who one cares? Så vi ska rulla och rulla. Som att vi faktiskt en minibos, Fast det är ingen minibossmusik, men det är bara fiendemusik. På något sätt. Fast jag tycker det här är väldigt svårt då. Eller, så svår är den inte. Typ, ganska lätt. Ändå. Sådär! Så får vi flippers! Så ska vi simma ut härifrån. Vi kan gå hit först. Vi kan inte göra någonting där. Vi måste ha itemet Temple of Droplets. Ja, jag kan gå upp. Vi ska inte gå upp här. Vi ska gå upp här. Och sen bara blablabla. Så nu ska vi komma till Temple of Droplets. Så, yeah. Så nu är han lycklig. Every day. Så nu kan vi simma i vatten och skit. Så nu ska vi teleportera till den. Åh nej! Så vi kan nog ta på oss boomerangen. Kan hoppa ner här? Nej. Okej, okay, då måste vi ta den långa vägen. Varför? Jag glömmer att det är bort det där. Wow. Jag får ta och göra den nu när vi kommer dit. Kenopatsy. Min typiskt Kenopatsy. Sådär. Och sådär så flyger vi över. Så är vi inne i Lake Hylia. Jag vet inte hur ens man kommer dit som man kan. Nej, jag vet inte. Så. Nu är vi i Minish Woods. Jag tycker inte bara vi ska vara här inne. Så vi gräver på samma sätt som vi gjorde förr. I en versus som jag gör detta så kommer jag inte spola fram, men det är bara en display som sagt. Jag har sagt det en gång innan. Så vi ska faktiskt upp här och ta nästa piece. Nu kan vi trycka på det här blocket som är i vägen. Så där. Så nu kan jag faktiskt komma över. Jaha. Så jag vet inte vad som finns här. Nedgång. Åh, en sån här gubbe. Så nu fick vi ett hjärta. Och jag vet faktiskt vart en till sån här finns. Waveblade. Mer än 10 hjärtan. Jag har 9. Så jag kan inte göra det än. Men nu vet jag att den finns där i alla fall. Så nu ska vi bara till Temple of Droplet som ligger här. Ska vi shrinka. Och så är vi i Temple of Droplets, mitt favorittempel i hela spelet. Ooh, Shadow, I'm freezing here. If you don't find the element, click it, I'm going to turn it to... Nice. Hör upp, Alex. Så i nästa avsnitt av The Legend of Zelda, The Minish Cap, det här var 2 avsnitt, så ska vi börja Temple of Droplets. Så tack för att du kollade på denna videon, så syns vi i nästa video. Så, hejdå, och bye!